Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag testade på mig lite ny frisyr. Jag har lite som så här mål för mig själv att försöka göra någonting kul med håret utan att liksom värmestyla det. Och idag var det liksom så här, jag borde egentligen kanske ha tvättat håret igår. Det var ganska fettigt och inget torrschampo i världen hade kunnat rädda det. Så jag tänkte att jag bara så här tar gelé och bara tar bak det. Ser ut som ett ollon, men ja, det kan man ju också göra. Alltså jag var så dum idag, jag ska på synundersökning. Så sätter jag i linser. Jag kan ju inte gå på synundersökning med linser. Så jag får plocka ut dem sen och ta på mig glasögonen bara när jag ska iväg. Jag har haft en tråkig incident här bland alla mina plantor. Det var nämligen så att det var typ bladlös på hur mycket som helst. Jag såg det först på tomaterna som jag hade satt. De var helt täckta. Så jag slängde faktiskt dem. Och sen så har jag satt nya där. För att det var så himla mycket. Men där är fortfarande bladlös på zucchinisarna. Men jag har blandat såpa och vatten. Som jag går och sprutar så här. Och de flesta har faktiskt dött. Men verkligen jättetråkigt. Det var pyttelite på bönorna men inte alls mycket. Jag tror jag har fått bort allting. Och sen här då. Här har jag satt sallad. Tänkte först att jag bara skulle sätta det direkt i jorden. Men jag har satt 4 stycken. 2 olika sorter. Bara så att jag har lite så här förstart typ. När det är dags att plantera ut det. Sen här i är det tomater. Verkligen skittråkigt. Att det blev så. Alltså jag hade samma problem förra året fast ute på balkongen. Hela rosen som jag har var täckt av bladlös. Jag försökte så här spruta saker på den. Hjälpte inte jättemycket. Och sen så bara jag klippte ner den totalt och bara slängde allting som var angripet. För att det var så sjukt mycket. Men sen nu det här året har den ju växt tillbaks och mår bra liksom. Jag ska ju storhandla. Det är det som är planen. Och jag har så här suttit och planerat upp lunch till Sebbe, lunch till mig, middag till oss båda. Och sen typ snacks och frukost. För 4 veckor. Alltså det har ju tagit lite tid. För alltså det är ändå ganska svårt att så här komma på massa maträtter. Och sen kanske man inte vill äta samma mat. Alltså så här 2 veckor i rad och ändå ha lite variation. Det tog några timmar att göra, men det är klart i alla fall. Det som återstår nu det är att jag ska göra en inköpslista, så det har jag tänkt att jag ska göra nu. Och sen så är tanken att jag ska lägga en beställning på ICA online och sen åka och hämta upp i butik. Så det jag tänkte är att jag lägger en stor beställning på ICA. Sen, jag tycker inte om att handla online när det kommer till typ grönsaker och sånt här för att alltså jag vet inte, det är typ så här, vikten stämmer aldrig. Det står väldigt otydligt om det typ så här. Även fast det står, nu är det typ i kilo och man skriver 1 kilo och så får man en potatis. Även fast det står att det var 1 kilo liksom. Alltså det har hänt oss flera gånger innan när vi har online handlat. Jag blir bara skitarg. Och sen är det liksom så här, jag vill gärna ta frukt och grönsaker själv för att jag vill ha. Alltså jag vill typ inte ha mögliga grejer. Och alltså det är stor risk att man får fula frukt och grönsaker som kanske inte håller så länge och sånt här. Om man beställer det online. För liksom de som går och plockar tänker inte att de ska ta fina saker. De bara tar. Så när jag ska åka dit och hämta upp kassorna. Så tänker jag att jag samtidigt går in på ICA och köper alla grönsaker. Som jag ska ha. Så tror jag att det blir skitbra. Och jag tänker att jag ska spela in en hel video. Där jag visar allting jag storhandlat och sånt här. För många av er tycker om mina mathals och sånt här. Och det blev verkligen en jättestor handlare för att det blev ju för 4 veckor. Och jag kan visa hur jag har gjort. Alltså jag har så här, för varje vecka har jag bara satt en sån här liten lapp. Och så har jag skrivit vad som, alltså vad vi ska äta. Så har jag gjort så på varje vecka. Så att det liksom är enkelt att se och jag vet vilken vecka det handlar om. Och jag får även en hum om, ja men om vi typ ska åka iväg en dag, då behövs det inte lika mycket mat.
som nu har det varit lite så här ledighet, så Sebbe har bara typ jobbat 4 dagars veckor. Då behöver han bara 4 matlådor. Alltså ni förstår sånt här. Det är lite lättare att se det när man sätter ut den så här i kalendern. Och så tänker jag att jag bara ska sammanställa alla små lappar som jag liksom har skrivit. Skriva upp alla maträtterna. Under maträtterna skriva vad det är som behövs köpas för att göra det. Sen sammanställa en hel lista på allting. Plus lägga till sådana här saker som jag vet att vi behöver liksom. Alltså sånt som är bra att ha hemma, typ som bröd, i kaffe, mjölk, alltså ni vet sånt här. Kanske lite snacks till helgen. Ja, jag behöver inte sätta det i ordning ut efter affären eftersom jag inte ska handla det själv. Men det är ju föredrag om man ska åka till affären och handla själv och sätta det i ordning, annars så glömmer man alltid något. Jag gör det. Och sen då alla grönsaker och sånt som jag ska ha skriver jag på en egen lista som jag själv då tar med mig när jag ska in i affären och handla. Det här är alltså, det är ett heltidsjobb det här, matplaneringen. Alltså det är en sån sak som man inte så här tänker på. Bara såhär, mat, alltså hur svårt kan det vara? Alltså det tar inte lång tid och... Men alltså om man ska ta månadshandla så att man slipper att handla mer den månaden, att man verkligen får med sig allting som behövs och inte glömmer någonting. Alltså det är så mycket planering bakom det. Särskilt också när man så här ska parera med, alltså med grönsaker och sånt här, och att saker ska hinna hålla hela perioden och att det inte ska bli dåligt och man ska frysa in och alltså ni vet, det är ändå ganska mycket planering bakom. Alltså jag är så trött på att veckohandla så det får bli så här. Jag är faktiskt färdig med allting. Jag håller på att bara boka när jag ska hämta det. Och det fanns faktiskt tider imorgon på fredag och lördag. Men jag måste ju hinna filma detta. Så jag hämtar det på måndag. Och jag har även typ ökat vår matbudget. För med tanke på hur mycket dyrare typ allting har blivit. Så är det lite svårt att hålla sig till 2000 kronor. Särskilt med tanke på att vi äter ganska mycket färska grönsaker och sånt här. Så blir det lite svårt. Så jag har höjt vår matbudget till 3000 kronor. Jag behöver faktiskt fixa lite med mina matlådor. För att den här veckan så kommer jag 3 dagar eller kanske mer. Jag hade ganska många biffar. Äta vegobiffar. Dessa har jag gjort, det var ganska länge sedan jag gjorde dem. Men jag har liksom ingenting till. Jag har bara biffarna. Så vi har köpt potatis. Jag ska koka potatis. Och sen så ska jag göra en liten egen... gräddsås till. Alltså jag är taggad. Det är så gott med biff och sås liksom. Alltså mitt kök är ju kaos just nu. Det är precis som vanligt. Ser allt ut så här. Men jag håller på att diska under tiden samtidigt som jag lagar mat. Men jag har lagt upp de frysta biffarna här i matlådor också. Så att jag kan göra 2 matlådor. Och sen håller jag på att värma biffar i mikron. Jag gör sås. Jag visade i en video hur jag gör sås, men det är bara typ i mat eller så här havredryck, lite mjöl, kantarellfond och japansk soja. Och jag måste städa spisen sen också för att den ser för jävlig ut. Men jag har inte riktigt så här hunnit städa innan jag börjar på maten för att jag har lite tidspress. Jag ska ganska snart iväg. Och så är det så, alltså det tar lång tid när man så här handlar online. Alltså jag tror nästan det tog typ en timme. Alltså från att jag skrev hela inköpslistan och till att jag hade liksom lagt allting i varukorgen och betalat. Men jag behöver absolut städa klart köket och sen ska jag även, jag har använt ganska många skärbrädor. Jag ska bara tvätta av dem och sen har jag tänkt när de har torkat så ska jag olja in dem. Jag gjorde det med den skärbrädan som så här sitter fast i köket. Och det blev faktiskt jättebra så jag tänkte jag ska göra det med de andra också. Varför började det här koka? Jag tror jag kommer hinna det idag. Jag vet inte. Idag ska jag köpa virke och börja bygga odlingslådorna. Så det är lite prio. För jag vill gärna hinna måla ett lager idag. Jag har slängt på mina glasögon, tagit ut linserna och sånt här. Så jag ska snart sätta mig i bilen och köra mot Väla. Alltså,
jag hatar den här synundersökningsgrejen. Jag har ju sånt här abonnemang på Synsam. Alltså det är skitbra och sånt här. Jag betalar typ runt 300 kronor i månaden. Och så får jag 3 par glasögon. Man kan välja själv om det liksom ska vara solglasögon med eller utan styrka liksom. Jag har 2 glasögon med styrka, 1 par solglasögon med styrka. Grejen är ju det att man ska, alltså man behöver gå dit några gånger, typ så här, lämna glasögonen, hämta glasögonen. Jag fick ny styrka i de här. Behöver då byta styrka i mina andra 2 glasögon. Har inte gjort det. För att jag får inte tummen ur öven till att gå dit där. Plus att jag har blivit av med 1 par glasögon. Jag kan inte hitta dem någonstans. För annars hade jag velat byta dem mot ett par andra bågar. Det ingår liksom i abonnemanget att man så här kan byta en gång om året. Då hade jag velat byta in dem. Men alltså jag kan inte hitta dem någonstans. Så jag har letat som en galning här hemma. Jag har ingen aning om var de är. Ja. Så jag tycker det är lite pinsamt att gå dit för varenda gång. Det är typ samma personer som jobbar där. Så jag tänker typ så här att de känner igen mig. Och varenda gång jag är där så är det bara så här: varför har du inte bytt ut dem? Och jag bara, jag vet inte. Samma sak varenda jävla år. Så jag skäms för att gå dit där för att jag inte lämnar in mina glasögon och ändrar styrka och sånt här. Men alltså jag vet inte, men jag får bara det aldrig gjort. Ja, men jag har inte använt de här glasögonen som det liksom är fel styrka på och så. Så jag använder ju dessa. Men som sagt, alltså jag kan inte hitta de glasögonen. Jag har fan letat överallt. Jag har hittat fodralet, men jag har inte hittat glasögonen. Så jag tror nog att detta året att jag kanske inte ska byta några bågar utan bara behålla det jag har. Och så har jag ett helt år på mig att försöka leta upp de andra glasögonen som jag inte kan hitta. Story of my life. Gör av med allt. Alltså jag vet fan inte vad någonting är. Och det är så jävla stört när det är såna här grejer som liksom ändå är så här viktiga. Jävla bajs. Jag ska kolla i bilen om jag kan hitta dem där. För där har jag faktiskt inte kollat. Kan möjligtvis vara så att de ligger i bilen. Jag drack på synundersökningen. Jag valde även att byta ut de här glasögonen ni har nu mot ett par andra bågar. Egentligen skulle jag inte. Men jag fick hjälp med att gå och titta. Och hon hittade ett par som jag tyckte var snygga, så här transparenta. Så jag valde att byta ut dessa. Jag hade fått sämre syn. Så det var varenda jävla gång jag är där. Alltså jag kommer fan bli blind till slut ju. Jag får mina nya glasögon om några veckor och då ska jag lämna in dessa. Och jag har fortfarande inte hittat mitt andra par. Men alltså de ligger ju någonstans där hemma. Det är bara att jag inte kan hitta dem. Jag har lite tid att döda. Och sen har jag varit dum. Jag har inte bytt batteriet på min kamera. Men Sebbe slutar 16.30. Klockan är 14.30. Jag ska ju hämta upp honom efter jobbet. Så ska vi köra till Byggmax och köpa det som behövs. Men innan dess så ska jag på Ikea och Biltema. Jag ska köpa hjul och jag ska köpa färg och rollers. Så jag tänker att jag köper upp Biltema först. Alltså nu blir det så här onödigt körande. Men alltså jag kan inte göra det på ett bra sätt för jag behöver ju ändå komma hit igen. För jag måste hämta Sebbe och han jobbar ju här. Så jag måste ändå köra fram och tillbaka liksom. Men annars hade det varit så att det var bäst att ta Ikea. Hämta upp Sebbe när jag ändå är på Ikea. Sen köra till Byggmax, ta det där. Och sen till Biltema för att det ligger typ bredvid varandra. Men ja. Jag tror att det får bli en sån här. Alltså den är typ lite liten. Jag hade velat ha en stor bok. Men det fanns inte. Jag ska köpa en sån här också. Och så behöver jag en pensel. Det är så sjukt varmt idag. Alltså jag skulle inte ta den här vinterjackan. Jag skulle ta någon form av vårjacka. Svetten rinner. Nu ska jag in på granngården. Köpa jord och läkarkulor.
Sista stoppet nu är Ikea. Jag ska köpa jul. Alltså bilen är redan fullsmockad. Jag vet inte hur bra ni kan se, men ja. Alltså det andra borde få plats liksom. Här är ju mer att stapla på höjden. Äntligen är jag klar med alla affärer som jag ska till själv. Nu ska jag bara vänta på Sebbe. Klockan är 4 nu. Han slutar ju 16:30. Jag sitter typ precis utanför Askans kontor. Jag köpte faktiskt 2 sådana här choklad. Detta till Sebbe. Och så köpte jag detta till mig själv. Och sen så köpte jag en sån här dricka. För jag känner att jag behöver fylla på lite med lite socker. Hade egentligen behövt köpa någonting kanske lite mer mataktigt. Men alltså det har varit typ ingenting. Och jag vill inte köpa typ korv eller pizza. Varför är det så jävla svårt att dricka och såna här? Alltså hur ska man, kan man bara... Så kan man inte dricka. Vi är hemma. Jag håller bara på att slänga ihop lite middag just nu. Och lite färre rester som vi har. Alltså jag har så ont i armarna efter att jag stod och sågade upp alla bitarna. Det blev så billigt. Alltså jag hade inte räknat på att det skulle bli så billigt. Jag tror jag betalade 233 eller något sånt här. Det var Sebbe som betalade mitt kort så jag minns inte riktigt. Men där, jag tror inte det gick på mer än 250. Så det blev jättemycket billigare än vad jag trodde. Men jag ska visa allting jag har köpt sen. Och berätta mått. Så om ni vill göra någonting liknande så att det typ är lättare att göra det. Jag är ganska så dålig på att förklara liksom hur jag gör saker. Men jag ska försöka förklara så bra som möjligt. Så att det liksom ändå kan vara lite av en guide om man vill göra någonting liknande. Det här slängde jag ihop. Nu är jag färdig med maten, gjort matlådor och sånt här. Så nu tänkte jag visar exakt allting jag har köpt. Och om jag hittar online så kan jag länka det i beskrivningen. På Biltema så köpte jag den här så att jag kan måla det sen. Även penslar. Jag köpte vit lackfärg. Sen så köpte jag såna här vinkeljärn. Tänker att det blir lätt att sätta ihop sidorna då. De här köpte jag på Ikea jul för att jag ville kunna rulla runt dem. Tänker att det är lättare. Sen så köpte jag såna här skivor. Och det fanns större och sånt och det hade troligtvis blivit billigare. Men det fick inte plats i vår bil. Så jag köpte 4 såna här. Det var inte det jag hade tänkt mig. Utan jag hade tänkt så här lite tjockare typ i furu. Men det gick inte in i bilen så det här var det bästa jag kunde hitta. Sen här har vi brädorna. Och jag har 5 stycken som är 1,65. Sen de här 2 är bara så här som blir över. Som vi var tvungna att kapa på mitten för att det skulle gå in i bilen. 4 stycken som är 50. Vi ska bara se om jag kan lägga upp dem som man ser. Där är de 4 som är 50. Sen har vi 4 stycken som är 62. Och sen här är bara lite så här skarvar som jag tänker att jag kanske har någon användning av. Så här blir det liksom i botten. Detta är liksom ramen till botten. Jag behöver ju såga till den här lite till för att den är ju för lång. Jag bara gjorde den lika lång som de andra bara för att det är lättare. Sen så tänker jag av liksom så här de som är kvar så kan det vara bra att sätta så. Så jag sätter flera sådana sektioner för att det är här på de andra plastlådorna ska stå sen. Sen de här som är 50 ska jag ju sätta fast så här. Upp. Och sen så blir det en liknande ram. Förutom då det här i mitten. Som är på toppen. Jag hoppas att man fattar. Och sen ska jag bara då klä in sidorna med det här.
jag sätter ihop dem så här. För att mina skruvar som jag hade, alltså de är tillräckligt långa så de går inte igenom hela. Så jag får sätta såna här istället. Den jag har lagt här nu måste ju kapas till på sidorna. För att den är ju lite för lång. Jag kommer inte kunna bli färdig med den här idag och troligtvis inte på typ flera veckor för att alltså jag skulle köpt en förpackning till min jul. Jag trodde att det skulle räcka med två men jag skulle köpt tre och det var bara en kvar på IKEA. Och innan dess så tog det ju typ så här mer än en månad innan de fick in dem i lager igen. Jag skulle bara tagit tre stycken när jag var där liksom. Jag ska se om det är saldo kvar imorgon. Köra snabbt till IKEA och köpa det i så fall. Men ja, det är inte säkert att de finns kvar. Här är underdelen. Den går liksom så här att flytta på för att här är ju jul. Så jag behöver sätta två rader jul till. Sen här är överdelen. Så ser den ut. Den ska ju på den sen. Så ska jag sätta pinnar rakt över så här. Så att lådorna står stabilt liksom. Men det är problem med julen. För att nu har jag inte fler och jag måste ha fler. Men ja, jag ska gå och lägga mig. Så ses vi imorgon och se om vi kan fixa mer. God morgon! Jag har kollat status på julen. De är slutsålda. Så det går inte att få tag på julen här i Helsingborg. Så tänkte jag, jag kollar i Malmö för vi ska ändå till till Trelleborg till helgen. Slutsålda där också. Men Sebbes mamma skulle hit nästa helg igen. Och de fanns i lager i Älmhult. Så vi tänkte att vi kanske skulle fråga henne om hon i så fall kan köpa med sig ett paket till oss. Men det är verkligen skittråkigt för jag kommer inte kunna bli färdig med den här i den här vloggen, vilket jag hade tänkt. Jag tänkte ju att det skulle gå snabbt och smidigt, att jag skulle bli färdig med den igår. Så jag kunde börja måla ett lager igår och sen då måla sista lagret idag och bara få ihop allting. Så allt här får liksom, det får stå så här tills jag kan fixa det. Men ja, vi får släppa den här odlingslådan. För det är ju helt omöjligt att få den färdig. Det är verkligen det. Så jävla tråkigt. Alltså varför köpte jag inte bara tre? Det sjukaste var när jag stod där var att jag bara, ska jag verkligen ta två? Räcker det inte med? Hallå? Det var jag som liksom så här inte tänkte på hur lång den blev. Och så blev den det och så, inte genomtänkt. Så vi får hitta på något annat idag. Jag tänkte ju att hela dagen kommer gå åt till att fixa med odlingslådan. Men det får bli annat smått och gott här hemma. Alltså den här frisyren är min absolut, alltså största hatfrisyr. Igår blev det ju så himla sent. Så när jag duschade var klockan typ så här 9. Och då vill jag inte tvätta håret för att då hinner det inte torka innan jag går lägger mig. Så jag bara så här slängt upp det i sån här jätteful frisyr. Så ska jag tvätta det idag istället. Det blir en bra tid. Så att jag faktiskt hinner låta det torka. Men nu så ska jag ska flytta bilen. För vi fick ingen bra parkeringsplats igår. Och så ska jag börja bära upp alla jordpåsar. Allt är uppburet nu. Vi orkade inte ta det igår för att vi bar ju upp alla brädor och sånt här.
Och det var redan jättesent och vi behövde laga mat och sånt här. Och jag ville hinna bygga färdigt. Så vi sket i jorden. Och leka kulorna. Så jag fick ta det själv nu idag. Det är så här. Alltså sånt som man inte har tänkt på. För jag har ju alltid bott i hus. Och då är det ju mycket, mycket lättare. Och vi har alltid haft en egen uppfart liksom till bilen. Då är det mycket lättare när man har handlat saker. För då kan man ju alltid ställa sig bra till. Och ha inte så långt att bära saker. Men så här, när man bor i lägenhet. Och vi bor ju högst upp. Och för det mesta finns det ju liksom inte ens parkeringsplatser nära vår entré. Så då måste man först bära grejerna långt. För att komma till entrén. Och sen så ska man in. Och sen så, som tur har vi ju hiss. Så får man åka upp med grejerna och sen bära det till dörren och sen bära in det. Och allting blir mycket jobbigare när man köper tunga saker. Alltså samma sak när man så här storhandlar. Och man måste parkera as långt bort och typ behöva gå flera gånger. Man tänker liksom inte på det om man inte så här, alltså är van vid att det är så. Igår fick vi ju... Alltså vi fick ställa oss, det är typ som en så här vändplats. Vi fick ställa oss där, lasta av allting vi skulle ha med oss upp. Sebbe fick köra och parkera långt, långt bort. Det var därför jag var tvungen att flytta på bilen också idag. Ja, och för att man måste flytta på bilen med idag. Men också att den liksom stod långt bort. Och det var faktiskt plats nära nu, så jag tog en plats. Jag tror nog sen att vi ska göra så här för att vi kommer inte så här ha jättemycket användning för bilen sen i höst och så här. För Sebbe tar ju bussen till jobbet. Jag kommer troligtvis plugga och då kommer jag ta buss och tåg. Och det kommer heller liksom inte vara så här att bilen kommer användas särskilt ofta. Så jag tror att vi ska hyra en parkeringsplats så att den kan stå där så att vi inte behöver bry oss om att behöva flytta på bilen varje dag och sånt här. För att det är jättelätt att glömma och det är inte så kul att få böter. Jag ska tvätta håret idag. Aj. Så jag tänkte att jag bara skulle lägga i lite olja som får sitta lite innan jag ska tvätta håret. Eftersom jag gör det jag gör så kontaktar ju företag mig med jämna mellanrum och ja, men vill göra något form av samarbete. Alltså det är samma företag som typ så här alla influencers gör reklam för. Alltså man märker typ så här direkt. Alltså på hur liksom mailen är skrivna. Alltså vad det handlar om. Det handlar om att de vill att man ska ta emot produkter. Göra reklam för dem. Och så ska man vara glad för att man har fått produkter av dem. Och liksom så här i verkligheten funkar det inte så här. För det är liksom. Det är mitt jobb. Jag jobbar inte gratis. Och om jag får produkter så måste jag betala skatt på det. Då betyder det alltså att jag behöver betala själv från min egen plånbok för att göra reklam åt dem. Alltså ni hör ju själva hur dumt det låter. Jag brukar ju bara så här, alltså svara direkt med att jag gör inte några obetalda, jag gör ingen obetald reklam på mina sociala medier. Och de flesta gånger så brukar det liksom bara så här bli helt tyst efter det. Man får inget svar, ingenting. Och liksom, jag förstår att de vill försöka utnyttja folk och vill få gratis marknadsföring. Men man kan ju kanske i alla fall svara och bara, nej men det är inte vi intresserade av och så. Alltså ni fattar. Men oftast blir det helt tyst, men vissa... kan ni ändå så här vara beredda på och kanske ge en liten betalning och så får man typ ett pris som är helt, alltså ett pris som jag liksom inte godtar. För det är liksom så här, alltså man måste ändå tänka på, alltså jag är ju, ja men egenföretagare. Och som egenföretagare,
Alltså jag betalar ju minst 50% skatt på min inkomst. Och det blir inte så jättemycket pengar över efter skatt då. Och då kommer jag ju liksom inte så här göra ett samarbete och då kommer jag ju inte göra ett samarbete där jag gör reklam för ett företag och de ger mig 1000 kronor. För att, alltså det är inte värt det för mig, vad jag lägger ner i tid och resurser, alltså ni fattar. Var och en gör ju som de själv vill, men jag tycker ju absolut att det liksom är ett skamligt pris och ingenting som jag godtar, alltså då är jag hellre liksom utan, fattar ni? Men jag tycker det är lite kul så här när man så här ändå har mejlat fram och tillbaka till varandra och man har fått snabba svar, typ som att man har en sms-konversation. Och sen direkt när man skickar iväg mejlet med ens priser så är det liksom, alltså ingen mer kontakt, man får ingen svar, ingenting. Alltså jag tycker bara det är så jävla, alltså oprofessionellt av de som sitter och skriver på mejlen. För liksom visst, ni kanske inte vill betala det priset, men man kan ju i alla fall bara skriva det ingår inte i vår budget, men ha en bra dag liksom. Alltså ni fattar. Istället för att det liksom blir helt tyst. Och sen liksom, alltså visst, shit happens liksom. Saker kan hamna i ens skräpkorg och sånt här. Det gör mina mejl väldigt ofta. Och så säger jag det typ så här 6 månader senare. Men när man liksom ändå har haft en konversation fram och tillbaka. Och sen när man väl bara så här, här har du mitt pris. Och sen bara inget svar överhuvudtaget. Alltså jag tycker det är lite konstigt. lite konstigt. Min spenat här ute har ändå, alltså, tagit sig ganska bra. Det var, jag tror det var denna här. Ja. Som någon katt åt upp. Oj. Men den har ju ändå växt till sig nu. Alla fröerna jag satt förutom den där har kommit upp. Den senaste som kom upp var ju den här. Den är ganska liten. Spenaten är ju faktiskt det enda som jag har planterat här ute på balkongen. Allt annat är ju fortfarande här inne. Och sen så har jag ju en del grejer som jag bara har tänkt att jag ska plantera direkt ute på balkongen. Så man inte ska försås och sånt här. Alltså jag har varit så, alltså taggad på det här. Alltså jag är ju sån här person. Om jag får för mig någonting och jag intresserar mig för någonting så går jag all in. Det är det enda jag tänker på. Dag och natt, sova inte. Det är det enda jag kan fokusera på. Och så har det ju liksom varit med odlingen. Och jag vill ju även så här att saker ska ske nu. Jag är väldigt impulsiv. Och det har inte varit så bra. För att det har gjort att jag har börjat på saker alldeles så tidigt. Alltså jag skulle ha väntat typ så här en månad med att förså saker. Men alltså jag kan inte stoppa mig själv. Jag tänkte så här hela tiden bara, fan vad det är kallt länge i år och sånt här. Men alltså nej, jag tror inte det. För jag tittade tillbaka på gamla foton. Och kollade när jag faktiskt hade sått saker i vår förra lägenhet på balkongen, när jag så här valde att så det för första gången ute. Och det var i början av maj. Så det kommer ju bli så här det här i år också. För att det, alltså det är ju för kallt för att sätta ut det nu. För att som idag är det varmt. Alltså det är 17 grader. Det är ju liksom varmt. Men det har också varit så här mellan 7 och 11 grader i några veckor. Och typ helt plötsligt snöat. Och om nätterna, många dagar har det varit minusgrader. Och då är det liksom så här, då är det ju faktiskt för kallt för att sätta ut mycket. För många av de grejerna jag ska sätta, alltså de dör av minusgrader. Och då kan jag inte sätta ut dem. Det är bara jag som har varit alldeles för snabb med allting jag har gjort. Side by friends I need. Don't you tell me that you're in town. I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone. Let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could.
10 minuter. Oj. Alltså, det började lukta så här jättebränt. Och så när Sebbe kom in så sa han... Ja, men det... Varför stod brandbrud på vägen med något? Nej, men så sa han, men det är någon som grillar. Jag bara tyckte det var lite så konstigt för att det luktar väldigt mycket. Det luktar inte, det var men det luktar inte grillat utan det luktar bränd plast. Men... nu är han jättemycket. Oj. Halva Ringstorp går bort och tittar också självklart. Nu, ja, nyfikna jävlar. Ja. Nu är det brandbilar och skitar. Vad fan, det kommer jävla räddningstjänstbil också. Nej, men så börjar vi höra jättemycket utryckningsfordon och liksom så här nära. Sen så kollade jag ut, så såg jag att det stod en brandbil där borta. Och sen så fick jag, ja men de försöker köra, här är vår gata, kolla de kommer inte fram. Ser vi? Där. Jag fattar inte hur man kan få parkera på båda sidorna här. Nej, det borde bara vara ingen, va? Ja. Nej, för vi har hört jättemycket, men jag tittade ut, såg en brandbil och sen så fick jag så här notis på mobilen. Brand i byggnaden, du är typ 230 meter från händelsen. Så vi får hoppas att det bara är... ja, men alltså att det har brunnit lite. Så att det liksom inte är något allvarligt. Men det syntes ingenting så här när man tittar dit. Så förhoppningsvis är det bara... en liten, liten brand. Alltså gud vad skönt att få tvättat håret. Jag skulle egentligen ha gjort det för typ så här 3-4 dagar sedan. Så de har inte blivit av. Men alltså nu känns det. Åh, så bra. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go. Don't make me wait. There's no need to. Jag har gjort lite kvällsfika, 2 knäckebröd med ost och gurka, lite te. Sen här ska jag bara planera upp nästa vecka lite så att jag har lite koll på vad jag ska göra. Kolla lite YouTube. Sebbe skulle kolla på någon serie som han har börjat kolla på, kommer inte ihåg vad den heter. Jag tyckte inte att det var någonting som var bra. Så den serien får han ha för sig själv. Men ja, jag ska bara planera, sen ska jag försöka... somna. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Vi får försöka bygga ihop odlingslådan en annan dag. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hej då! All your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide.